Jag hade parkerat min bil på 50 våningen och så gick jag in i köpcentret och så började folk springa. Så frågade jag vad har hänt och sen hör jag bara någon skrika skottlossning, skottlossning. Så min första instinkt är ju att man måste ta sig från platsen. Jag är utbildad inom PDV för jag jobbar som trygghetsvärd i Trelleborgs kommun. Och sen träffar jag ju dig. Ja. Och så var det bara att få ut alla. Men fokuset var att få ut barn. Mm. Så att det var att få bort folk från köpcentret. Skit i era bilar utan gå neråt eller spring. Och det var många barn som var ledsna och det var föräldrar som hade panik. Och vi har sett folk som har släpat barn och alla hade ju fullständig panik. Och sen så hörde vi ju massa skott. Och Vera, hur märkte du att det var någonting som inte stod rätt till? Nej, jag stod ju på tredje våningen och hörde skotten. Hörde flertalet skott, minst 5-6 stycken. Och märkte väl att alla började springa. Och min reaktion var väl att följa strömmen och springa efter. Och så började alla skrika skott, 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 spring, spring, spring. Så det naturliga var ju att börja springa därifrån. Hur kändes det? Ja, man har ju aldrig varit med om det tidigare. Så att man fick ju en panik i kroppen. För man visste ju inte heller hur nära. Även om man tyckte det kändes väldigt nära var man var. Så visste man ju inte var på centret det hände. Det var ju tonårstjejer som var ensamma. Hade inte föräldrar med sig. Någon hade någon panikångestattack. Någon höll på att svimma. Och det var turister som inte kunde svenska. Och ni har pratat med dem för att stötta dem då? Ja, vi samlade som en klunga. Så satte vi alla och sen så gick vi runt och försökte få med fler som var ensamma. Och alla tagit hand om varandra. Någon har varit gullig och bjudit på frukt och någon har haft chips med sig. Och man har försökt gå ut till alltså anhöriga på Facebook och Instagram att jag mår bra, jag är okej, men jag kan inte svara i telefon. Alltså, för man blir nedringd ju. Ja,